Alltså, korruptionen i slutändan handlar ju om att folk gör saker för att få en personlig vinning av det. Men det behöver inte vara en direkt muta, utan det kan ju vara på längre sikt också. Det är en del i att faktiskt organisera sig är ju kanske viktigt att förstå hur illa saker är. Jag kommer faktiskt ihåg det. Jag satt och pratade med min... bara en liten sån anekdot här på talande. Jag satt och pratade med min brorsa angående energipolitiken i Sverige. Och han bara, men det kan ju inte vara så att de bara ljuger. Du vet. Och man bara, jo. Det kan nog vara så. Men jag tror många lever i det att nej, men det kan inte vara så. Det måste vara någon så här, du vet, medelväg liksom på något sätt. Det kan inte vara så. Jag tänkte just det där och in i då liksom transparensen. Hur får man ut information om det här? Och hur ser man till så att det någonstans blir så att folk kan få reda på saker om både om vad som händer och att man undviker den här typen av lägen. Jag var ju på ett väldigt intressant panel i Almedalen av Journalistförbundet som precis pratade om offentlighetsprincipen och hur den fungerar idag. Mm. För att en sak vi gör väldigt mycket här i Sverige är att vi gömmer oss bakom offentlighetsprincipen med att vi har offentlighetsprincipen. Det här är offentliga handlingar, vi har jättebra insyn, etc. Problemet är ju att de flesta vet nog inte hur illa det är när man faktiskt försöker begära ut handlingar. Mm. Och Journalistförbundet gick väldigt mycket in på det, att för journalister som det är enklare för än privatpersoner, för de har generellt bättre koll på lagar, regler, etc. Hur man ska framföra sig, etc. Även för dem så är det jättesvårt ibland att få ut handlingar av framförallt kommuner, regioner, etc. Mm. Och det finns väldigt många exempel på, ja men så här, det finns en chef inne i en kommun som sitter och jag raderar alla mina mejl så fort jag har skickat dem, för att då kan de ju inte begära ut det. Exakt. Jag menar, det där är ju standard nu i myndigheter att man gör så. Sen Dan Eliasson liksom. Ja, exakt. Och det här är ju någonting som, alltså i många fall så är det ju direkt kriminellt att göra sånt här, men det är ju i princip ingen som vill bli fälld för det. Och det är ju ett jättestort problem vi har i Sverige med offentlighetsprincipen, är ju att den fungerar ju väldigt dåligt. Den fungerar på papper. Ja, och här så krävs det ju politiker som dels kräver ut ansvar av tjänstemännen, för vi har inte tjänstemannaansvar på samma sätt längre i Sverige. Det krävs invalda politiker som man säger kan införa regler om det här. Mm. Men också att man bygger upp en kultur kring det här med att, ja men, vad heter det, ifall du jobbar till exempel inom kommunen, då ska du vara medveten om att ifall någon begär ut handlingar av dig, så dels har du rätt att lämna ut handlingar, men dels också att du faktiskt ska göra det. Mm. Och jag tror det här är ju väldigt viktigt, man säger, att bygga den här kulturen, och det är inget annat parti som riktigt driver det här. Och det är där jag ser Piratpartiet som väldigt unikt med att det är ändå, alltså, även ifall nog många skulle hålla med oss när man tar upp det här, så är det vi som driver just det här med att, ja, men vi måste bygga en ny kultur. Offentlighetsprincipen som den ser ut idag håller inte. Nej, nej men precis. Nej, men det är ju inte, det är ju väldigt lite politisk vinning i att driva antikorruption. Så det är inte så många politiska partier som verkar vara så intresserade av att ställa sig själva till svars liksom. Mm. Jag tänkte mer så här, ja, naturligtvis en intern kultur, men om man säger så här, det finns ju massa tekniska lösningar på hur man skulle kunna öka transparensen och på många sätt säkerställa den också. Finns det, har du några tankar kring det? Ja, och mycket av det här när man kallas ju för öppen data, att man publicerar informationen offentligt, till exempel genom olika API:er som annan mjukvara kan anropa för att hämta den här informationen. Och jag skulle gärna vilja se många fler sådana system här i Sverige. Mm. Alltså både på nationell men också region- och kommunnivå. Och när det gäller så här internationellt i mätningar etc. så är Sverige väldigt medelmåttigt när det gäller just öppen data. Och då kommer vi tillbaka till lite det här med att man har gömt sig lite bakom offentlighetsprincipen. Men en stor fördel med den här öppen data är ju att du behöver inte gå igenom en person för att begära ut det här, utan du kan automatiskt hämta den här informationen. Så att ifall, så länge man säger, folk sköter sina jobb och matar in den här informationen på rätt ställen, så
kommer den ju finnas tillgängligt automatiskt för alla. Mm. Ja, men för mycket av informationen finns ju. Jag kommer bara tänka på lite grann. Men annan del av informationen finns ju inte alls. Mm. Jag kommer att tänka på det när vi granskade Arbetsförmedlingen, så fick vi till slut... Till slut så kom jag till deras statistikansvariga och så bad jag bara få reda på då, hur många svetsare har ni utbildat under de här sista åren? Då sa han, den statistiken finns inte. Alltså man har till och med tagit bort... Man har ingen aning om hur... Hur något följs upp eller hur någonting blir. Man har ingen aning. Det enda som man har är i stort sett hur många som finns på Arbetsförmedlingen och hur många som lämnade Arbetsförmedlingen. Det är de numren man har. Men i andra fall, det finns ju väldigt mycket data. Så det är kanske som du säger där, bara en blandning av att samla in det och skapa rutinerna för det. Men sen också se till så att man gör dem tillgängliga via API-er. Mm. Ja, men precis. Och det här är ju någonting som behöver ett helhetsperspektiv. Alltså man behöver ju som ett helhetsgrepp på det och ta fram strategier med ja, men ifall vi ska köpa in ett nytt IT-system till kommunen eller regionen etc. Vad är det dels så måste man ju kolla på vad finns det för krav från användarna, de som ska använda systemet. Hur vill de att ett perfekt system ska fungera? Men sen måste man ju också ha det här perspektivet med att vilken information är det vi samlar in? Vilken information är det vi hanterar? Är det möjligt att ha den här informationen öppet på något sätt? Etc. Och det här är också en till sak just med digitaliseringen, är ju att det är inte riktigt så många andra som tänker på det här. Men för oss är det ju en extremt viktig fråga med hur data, information hanteras etc. Mm. Nej, men jag menar, det ligger ju verkligen en dimension till där. Så alltså, fördelen är ju den som du påpekar. Det är naturligtvis att vi har ju möjligheten att se till så att informationen är öppen och tillgänglig för medborgarna. Om vi är intresserade av att bygga rätt typer av system. Det är inte bara systemen, men det är ju naturligtvis en stor del av det. Vilket kanske också föranleder... ett litet snack om, jag vet att PP kräver, men en av de viktiga delarna här är just öppen källkod och även ha delar av de här öppen källkod. Hur ser du på det och hur tror du rent praktiskt, eller vad är möjligheten för sådana och hur skulle det kunna underlätta i arbetet, kanske framförallt med transparens men även bredare? Jag ser extremt positivt på det. Public code, eller public money, public code. Det finns en kampanj som gick ut på. Och att ha öppen källkod på många sätt. Dels så låser du inte ner dig till en leverantör. En utvecklare, en leverantör. Det kan komma in andra folk som fortsätter det här projektet etc. Med en stor positiv sak med öppen källkod som jag ser är ju samarbetet mellan kommuner och regioner. Mm. Och det är ju någonting som jag tycker har fungerat väldigt dåligt, framförallt på regionnivå, där alla regioner är helt mana om att vi ska upphandla ett eget IT-system från grunden. Så att vi ska anpassa det precis efter oss. Problemet blir bara att helt plötsligt så har alla regioner egna system som fungerar alla på lite olika sätt. Och de har problem med att kommunicera med varandra. Vilket gör att i många fall så att när du till exempel flyttar över landet så kan du få problem med olika saker på grund av att det som fanns i den här journalen eller information om den här behandlingen du fick finns inte tillgänglig hos oss. Etc. Nej. Jag tror också det hade varit mycket mer kostnadseffektivt att regionerna samarbetar om system, ett sånt stort öppet system, och sen anpassar man det lite själva till regionen då, men att man fortfarande har som samma grund. För då slipper man det här med att man hela tiden bygger ett nytt system från grunden som sen kanske ändå inte fungerar så bra. Mm. Som man sen sitter i styrelseposter i bolagen som köper. Mm. Nej, men precis. Så det är ju en enorm inlåsningseffekt där, som du säger. Även otaliga miljarder har ju gått till menlösa system som visar sig att de inte fungerar. Mm. Så, nej. Absolut. Det är ju någonstans
tycker jag. Det är nog kodens transparens också. Det är ju liksom fullföljandet av en total transparens är ju faktiskt att man ger koden, jag menar dina pengar, din kod någonstans. Men också här kan du undersöka, vad köpte vi in? Är det här? Och vill du utveckla en sida som kollar på kommunens utgifter? Gör det, här är API-erna. Mm. Ja men precis, och jag tror ett jättebra exempel också är ju, eller en bra jämförelse är ju att ifall en kommun köpte in en byggnad av ett byggföretag att okej, vi vill ha den här byggnaden, den ska byggas här. Och sen inser man efter kanske 10-20 år, ja men så här, vi vill utöka den här byggnaden. Och så, nej du måste gå till samma byggföretag, du kan inte upphandla av något annat byggföretag att ändra den här byggnaden. Mm. Och det är ju lite så man gör med kod och IT-system idag, att man köper in IT-system. Sen finns det som ingen möjlighet att ändra de här IT-systemen ifall du inte går tillbaka till leverantören som byggde eller alltså handhåller det här systemet. Mm. Nej, de jobbar ju med enorma inlåsningssystem och ofta känns det som att det är en enorm, både korruption, alltså till slut blir det så att man måste se det som korruption, därför att det är enligt Beatrice Ask inte olagligt att vara dum eller korkad som Kristersson. Men det kanske borde vara det. Liksom. Till slut blir det ju bara korruption. Men jag menar, det är väl också det där, det krävs ju att man vet vad man handlar om man ska handla något. Och det där tror jag väl också, som sagt, öppen källkod är bra, därför att på något sätt så måste man tillhandahålla personen som ska ha det här eller underhålla själva kodbasen måste faktiskt vara någon som är nära en, förhoppningsvis, liksom, som ska se till så att det blir någonting. Men vad bra, det var lite om transparens. Jag kanske kommer tillbaka. Jag menar, den här frågan går ju igenom allting också, så att Jag vill bara gå lite på en tangent här just med när du nämner korruption, och jag tycker att det du tar upp det där med att det i slutändan blir någon slags form av korruption är alltså jättebra exempel på hur vi ser på korruption här i Sverige, med att jag läste en väldigt intressant intervju för ett tag sedan när det just handlade om korruption här i Sverige, och att vi har den här bilden av att ja, men korruption det är när man mutar någon. Jag ger en pengamuta till dig. Men det finns så många andra former av korruption som egentligen inte alls är olagliga, men det är ju fortfarande olika former av korruption. Mm. Ja, och många av dem slutar ju i att någon får en stor summa pengar. Alltså det ska man ju inte heller sticka under stol. Det kanske inte är så att du får en briefcase full med 1000 lappsedlar. Även om jag föreställer mig att det säkert också har hänt. Så är det ju liksom... Det är ju alla tjänstemännen som jobbade med att få Facebook hit och ge dem 150 miljoner. De liksom sitter ju sen och jobbar för Facebook och politikerna hoppar in och ut och får jättefina stora bidrag. Och vi har ju politiker här i Sverige som inte ser något problem som helst med det. När man tillfrågar dem så tror de bara att det här är helt okej. Okay.